بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንዕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. لوم ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውና ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet för den här dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ድማ ጥበብ ካብ ኩሉ ትበልጽ ዝብል Och dagens ord det är vishet är mer dyrbarare än allt annat. እቲ ጥበብ ዝረክብ ኣእምሮ ዘጥርሰብ ሲቡጽ ኢሉ ምሳሌ 13:13 I Ordspråksboken kapitel 3 vers 13 står det lycklig den människa som har funnit vishet. እዛ ቡጽ ትብል ሕጉስ እዩ ማለት እዩ Det står lycklig, det är en glad människa. بخاله أزراربا أبيوت طبب زتريسب نحاجوس يوت كنبري خيري. Så betyder i livet en människa som har ökat vishet i sitt liv kan leva i glädje. مخنياتو قتيلو خمزيلو خاب 14:17 Och som fortsätter den från vers 14 till 15 så här. كميسي كابتي برور زتري نعا زتري بلص اتي بقى زركب ربحا كا كاب صوري ورقي يبلص ايو كاب عنقي تخبر كل اتي حرر اتبلو نجر اكو اي معراريان. Det står så här från vers 14. För vishetens värde är bättre än silvret och vinsten hon ger är bättre än guld. Hon är dyrbarare än pärlor. Ingen av dina skatter kan jämföras med henne. كل أبيوت حرر تبلو نجر سنت بباي معراريلي. Det är så allt som ni längtar efter i livet kan inte jämföras med vishet. أنت بتقبل زركب ربحاسي بمنم نكر كتم تصوي تقولني خم. Så den vinsten du kan hämta av visheten kan du inte hämta via något annat. ناي حاجوس هيوت ناي بلصقنا هيوت ناي سلام هيوت ناي ملأت هيوت طبب يزوم صو. Lyckans liv, glädjens liv, framgångsliv, det är visheten som kan hämta det här. نطبب حرر بلوا. Så längta efter visheten. طبب نزحزوا تخبرهم يعني. Visheten respekterar de som har den. طبب نزحزوا تعبيهم يعني. Visheten gör att människor ökar i sitt liv, de som har den. قتيلو مصحف قدس تقص 16:5 I vers 16 står det så här. أبي يمانا نوح عدمة أبتصقاما خا هابتن كبرتنا اللو وايلو. Det står långt liv har hon i sin högra hand och i sin vänstra rikedom och ära. واوريهم عدمة خيترفت نوح طبب. Det står även visheten kan göra att livet kan bli längre. እንደገና خا طبب حفت اللو وايلو. Och det står att visheten också har rikedom och ära. كبرت اللو وايلو. Den har ära. بعل ጸጋት ገብረك طبب. Den gör att du blir fylld av nåd. طبب حفتا بوزحيو. Så vishetens rikedom är stor. بأزر كبربحا بوزحيو. Och det ära som kommer, rikedom som kommer, det är mycket. سلازي እግዚአብሔር طبب አዳሊልና. Det är därför Gud har förberett vishet för oss. ክርስቶስ طبب ህይወትና እዩ. Det är därför Kristus är vår vishet. ቀጺሉ መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚሉ ጎደና ሓጎስ ብዘሎ መገዳኽ አሰላሚው ንዝሕዝዋ ኦም ህይወት አጽኒዑ ዝሕዛ ዘበለኸ አስብጹ ኢሉዋ I vers 17 står det hennes vägar är ljuvliga vägar. Alla hennes stigar är trygga. Hon är ett livets träd som får dem att få. För dem som får tag i henne, lyckliga är det som håller fast vid henne. ጥበብ ዝሓዙ ሰባት ጥበብ ብጎደና ሰላም ብጎደና ዕረፍቲ ብጎደና ብልጽግናን በረኸትን ሒዛቶም ትኸይድ Så alla som håller fast i visheten, de vandrar ett stig som är trygg och en framgång och lycklig liv. ጥበብ ናይ ህይወት ቀመም እያ Så vishet är livets krydda. ጥበብ ህይወት ተመቅረያ Visheten gör att livet smakar gott. ዳስ ዋይ ናይ ገለገለ ህይወት ብጣዕሚ ዘቕንአኩም ጥበብ ስለ ዘለዎም እዩ Det är därför ibland man kan bli väldigt avundsjuk på vissa liv för de är fyllda av vishet. ኣረ ካብ ኩሉ ነገር ንጥበብ ናፍቁ Så längta efter visheten mer än något annat. ጥበብ ብኸመይ ኢባና ዝሰርሕ Hur funkar visheten i våra liv? ምሳሌ 2:6 I Ordspråksboken kapitel 2 vers 6. እግዚአብሔር ጥበብ ይሂብሞ ፍልጠትን ምስቱ ዓለም ካብ ኣፍኤን ዝወፃ Det står för det är Herren som ger vishet. Från hans mun kommer kunskap och klokhet. ናይ ኣምላኽ ጥበብ ናይ እግዚአብሔር ቃል እዩ Så Herrens vishet det är Guds ord. ቃሉ ኣባና ብዝሓደሮ መጠን ጥበቡ ኣባና ክሰርሕ ክጅምር እዩ Ju mer hans ord får plats i vår inre, ju mer hans vishet kommer funka via våra liv. ቤት ኣምላኽ ብጥበብ ንምልኦድሉ ቤት እዩ Guds församling det är en plats där vi blir fyllda av vishet. ርኢኹም ንገንዘብ ክትእክቡ መዓልታትን ሰሙናትን ሰዓታትን ኢኹም ትህቡ ንስራሕኩም Exempelvis när ni ska gå och hämta pengar, ni kämpar i er arbete i dagar, i veckor, i månader. ነቲ ንህይወትኩም ዘመቅር ጥበብ ተቐበሉሉ ቤት ኣምላኽ ግን ታይም የብልኩምን Men vissa av er har inte ens tid det som gör att ni kan få vishet som kan göra att kryddan kommer över era liv. ንጥበብ ድለያ ኢሉ እዩ Guds ord säger leta efter visheten. ኪዱ ቤት ኣምላኽ ንጥበብ ድለይዋ Så gå till Guds församling och leta efter visheten. ኪዱ ናብ ቃል ኣምላኽ ንጥበብ ድለይዋ Gå till Guds ord för att leta tag på visheten. ንዝረኽባ ተኽቡር እያ Och den som får tag på den hedrar den. ጥበብ ኣምላኽ ቃል ኣምላኽ እዩ Guds vishet, det är Guds ord. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.